Tjena läget, jag tycker många och välkommen tillbaka till Resident Evil 2 The Remake. Vi var inte klara i det här rummet senast när jag sprang ut i ren panik. Eller kanske inte, för jag poppade alla zombies. Men självklart, där är en kille som lever. Hör du där? Han orkar ställa sig upp. Hur många gånger poppade inte jag dig senast? Hur många? Svara mig nu, kompis! Du ska för evigt ligga där nere på guldet. Men jag tror inte att du vill det. Du vill helt enkelt resa dig upp, för så gör odöda. Vad är det här då? En red book. Kul! Alltid kul att ha en röd bok i sin hand. I sin ägo. Eller i sin lilla magväska. Var är den här magväskan? Det står att man har en magväska. När man plockar upp en magväska, men man ser ju ingen magväska. Eller är jag blind, eller? Det ser inte ut som man har en magväska, nej. Är det någonting vi har missat här? En kniv. Var det en till kniv? Det var en till kniv, tror jag. Inga mer gottigheter. Vi ska in i det här rummet här. Här finns en sån här medaljongkjosan, tror jag. Var det gunpowder? Gunpowder, kan vi se? Karta. Police station upper floors map. Nice! Tjena statyn, vi vill ha en sak av dig. Just det. Kombinationen. Nej, vänta lite nu. Jo, det var rätt. Nej, det var inte alls rätt. Vad är rätt? Ingenting. Vi ska kolla i officers notebook. Och det här var ju... Lejon, hade vi plockat lejon? Jag kommer inte ihåg. Unicorn, enhörning. Det är fiskar, skorpion och vad ser det ut som en vattenkanna? Det gör det. Jag ser om det finns någon. Fiskar fanns. Finns det någon skorpion då? Men den var ju där. Vattenkanna. Där. Catching! Så har vi den. Unicorn med sista platsen. Herregud, vilken tyckligt jag har plats. Vilken tackar och bockar, unicorn. Eller enhörning. Kallar det vad du vill, jag bryr mig inte, för nu sticker jag ifrån. Tjava zombies! Ses lite senare tror jag. Ni kommer att komma åter till liv. Finns något åt här borta då? Åh, det här ser ut som bullets. Det var bullets! Fy fan vad nice! Min lilla bullets! Jag älskar mina bullets! Bullets! Yes. Åh, tyst. Okej. Här var den! Här är ju lejonmedaljongen. Men vi har ingen mer plats. Måste gå och droppa lite stoffs. Lite stoffs! Åh, tjena Marvin, hur läget? Lever du? Klart han lever. Han sitter ju upp. Zombies, de kan ju inte sitta, så det fattar man väl själv. Eller? Okej! Den här röda boken kommer vi behöva. Men, hade vi några gunpowder? Vi hade några gunpowder. Ska göra en shotgun shells behöver vi icke. Blå nyckel behöver vi. Vi har ju asa mycket bullets. Men vi ska ta och kombina. Kombina de här två. Kombina. Med Stina så har vi mera bullets. Super många bullets. Det är nice att ha mycket bullets. Okej, vi har en kniv för mycket. Eller vad säger ni? Behöver vi två? Kan du? Jag vill inte. Jag vill inte! Släpp mig! Släpp mig då! Medaljongen kan vi gå och sätta in. Det kan vi göra. Behöver nog inte spara. Jag tror jag kommer klara mig. Jag tror inte jag kommer dödas. Eller, hallå, vänta, nej. Nej, en sak i taget! Raccoon Police Department. Okej, här har vi lejon. Lejon, lejon. Jag vill inte kolla på record events. FSS Nidbuk. Ge mig. Okej, lejon. Det är lejonhuvud. Blomma. Var det en örn eller vad var det? Lejonhuvud. Blomma. Där. Sen, var är den? Yes. Kachi! Två medaljonger. Sådär, grymt. Ska vi sätta in dem båda två. Då ska vi ha den där tredje medaljongen. Den är ju bakom det där gallret uppe där vi ska spränga. Åh, men ni kommer ihåg. Jag kommer ihåg. Som tur är. Upp! Första öppningen klar. Vad sa han? Yeah. Passage isn't open yet.
Nu trycker jag bort handlingen. Det var ju dumt. Marvin, kan du snacka igen? Kan du snacka igen då? Nu har vi. Yes, nu ska vi till den här sidan. För. Nej, fel knapp. Är vi på upper floor? Men vad gör du din tomte? Sluta tomta dig. Hur byter man? Hur byter man då? Vilken knapp? TG. Det var ju pucket. Andra floret. Här är vi. Här borta finns det. Där kan man använda den blåa nyckeln. Den blåa nyckeln kan man använda där. Det kan man. Så det ska vi gyra. Tacket in och gyra. Whoop. Åh, hurp. Hej hurp. Välkommen till gänget. Du ska rädda oss. Guide pamphlet. Welcome to Raccoon City. Did you know? Nej, det vet jag inte. Men jag vill inte heller veta. Här har vi blå nyckeln som ska användas. Med dig. Öppna kaching. Kaching. Kaching, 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 kaching. Är det zombies? Som vill bli dödade. Ja då. Massor. Självfallet massor. Här är en breda. Vad var det som lät där? Art room. Här kommer vi inte in, vi behöver en sån här. Vi behöver en sån här vev. Eller vad säger man? Snurrvev, vevsnurr, snurrvävare. Nej, jag tror inte det var någonting av det. Men hallå där, här. Yes. Ska vi, oop. Weapon locker keycard. Den är nice för den ger oss åtkomst till. Men bajsa på er. Till shotgunnen. Den här killen, vänta. Vänta, vänta, vänta. Den här ska vi kombina med den här boken. Då så ska vi sätta på den. På den här killen. Tjena! Vänta, jag vill ju ha den där. Jag kan inte. Varsågod kompis. Ge mig den där kristallskinande mojängen. Den ser fin ut och jag gillar fina saker. Jag vill ha den nu. Men kan jag få den? Tack. Zepter. Zepter. Och zepter. Den kan man göra. Xamin. Spice. Vad var den? Där. Kaching. Red jewel. Röd juvel. Jag vill inte examina. Hej då, statygubben. Vi ses sen. Tror jag inte. Vem bryr sig? Okej. Då är vi klara. Några zombies som vill bli poppade. Kom fram nu. Uh-oh. Ojsan! En fet smäll där. Är en helikopterpilot som har tagit någon olaglig substans och krockat in i väggen. Japp. Tjena. Är du död eller? Han ser ganska dead ut, så vi tar och glider därifrån. Whoop! En herb. Whoop, whoop! Kombina då. Nice. Nu har jag två stycken kombinade herbs. Jag vill inte ha det. Whoop! Den kommer sprängas. En känsla. Claire. Tjena gumman! Hold on, I'll be right there. Okej. Uh-oh. Wow. Hello. Claire. It's so nice to see you. How are you doing? That helicopter just came out of nowhere. I'm in one piece. I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets? Unfortunately, no. But how are you doing? You know, just surviving. That's good. Yeah. Any luck with your brother? No, not yet. Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Whoop! Oysan skoysan. You know what that means? Uh-huh. Yeah. Dinner time. Dinner time! För vem? För zombies, eller? Claire, I think you should go. Don't worry.
worry about me, Leon. No, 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 no. Uh-oh. That's you, Leon. You need to go. Now. Yassa. Let's get through this. Both of us? Yep. Vi ska pussa sen, jag lovar dig. Inget problem. Nemas problemas. Claire och jag, vi är bästa. Hej, tjena kompisar! Marvin! Marvin har nog kollapsat. Nope. Marvin. Jag tror han har cutting tool. Grymt, klippa kedjor. Damn it. Damn it. Här, klipp, klipp, klipp. Klipp it. Klipper upp den. Släpp in mig. Släpp in mig! Kom in. Hallå, hallå. Är någon här eller? Den här rutan, nej, nej. En liten snigel gled in. Kom då, ställ upp. You bastard. Boom, boom. Räcker med två eller? Jo, vad du svär, Leon. Hela tiden, bara svär och svär. Sådär, stäng den. Jag tänkte han gör det där innan den fuffilurven gled in. Det var ju väldigt oturligt. Här kan man fortfarande inte. Näpp. Näppilipäpäpp. Vi håller ut alla zombies i alla fall. Det är bra. Det är mycket bra. Okej. Okay. Och nu är. Var det någon som. Var det någon som rörde sig där bakom fram nu? Sluta skunka på toaletten där. Öppna då. Jag har ju en cutting tool. Använd cutting tool så mycket du kan. All right. Åh, en liten döing. Oh, den måste vi stänga. Den måste vi stänga, annars kommer de in och äter upp oss. Det är jätteläskigt. Jag tycker inte om när det är läskigt. För jag läskar när det är läskigt. Okej. Alltså. Kan man ha tre? Hör vi igen. Jag tror jag lämnar den här. Så kommer tillbaka. Vi har ju liksom inte så mycket plats. Två stycken, vi behöver ha minst. Oh oh. Kom då kompis, kom då, kom då, kom då, kom då. Lite närmare, kom då. Kom då. Ska du ha en till eller? En till. En till. En till var mer än nog. Okej, okay, den här behöver vi. För att komma åt. Stänga av gasen, jag får se. Ångan. Är det någon som lever eller? Vem är det som lever? Vem är det som lever? Jag ser ingen. Är det här finns det? Men jag skämtar, är det du som lever? What the? What the? Men herregud. Blås skallen av herren. Så, grymt. En plugg. En säkring. Stopp! Du ska du komma in eller? Tjena kompis. Är du död eller? Jag vet att du är död. Men du kan bli dödare än död. Och det kan jag ta honom. Oh, telefon, nej tack. Här. In med pluggen. In med säkringspluggen. Grymt. Nu är vi tillbaka här. Nu ska jag gå och droppa lite saker. Jag ska gå och droppa några fåtal saker. Som. Där. Jag har för mycket bullets. Den där behöver vi inte. Weapons locker keycard. Den behöver vi. Så att vi leder in tillbaka till rummet. Hämta de gottigheter som vi helt enkelt inte kunde förmå oss att ta med oss. Jag vill ha dem. Allihopa! De ska vara mina. Ingen annans. Hör ni det? Ingen annans. Jäklar den som tar mina saker. Den zombien, den ska bli biffad. Det här var snarare big size gunpowder. High grade menar jag. Big size. Big size gunpowder är det bästa som jag vet. Nej då. Såna flash grenades. Inte vill ha dem. Det var bra kanske. Vill jag inte ha. Här finns det mycket gunpowder. Yes. Men de här. Combined blir det shotgun shells. Jag tror att jag sa det precis, men jag kommer inte ihåg. Jag minns ingenting. Nu har vi allt det. Hero! Ah! Va? Nej! Herregud vad du skrämmer mig kompis! Ge mig min kniv tillbaka! Hörru, skärp dig! Lägg den ner!
Sluta skräms! Det är läskigt! My god! Men öppna dörren. Släpp ut mig härifrån. Nej! Okej, okay. Hur är det med hälsan? Den är fine! Vi är helt och hållet fine! Okej, okay, ge mig en sparning. En sparning. Yes, återvrita. Är någonting vi vill lämna ifrån oss? Den. Jag vill inte ha den där, den är ful. Den är jätteful. Okej, okay, okej. Okay. Nu ska vi till, vi ska tillbaka. Vi ska gå till weapons locker. Weapon locker key. Heard. Vi ska till... Jag kan inte ens tänka straight, tänka klart. Okej. Okay. Tror att det är ganska lugnt här. Borde vara. Vi ska till... Uh-oh. Vad är det för oljud? Ah, nej! Spring! Herregud! Hade jag stängt igen där? Nej, klart jag hade. Håll tyst med dig. Tyst. Tyst. Herregud! Här kan vi kutta en. Nice. Klipp, klipp. Klipp, klipp. Klipp och klart. Vad är det här? Oh! Detonator. Då behöver vi bara batteri, tror jag. Discard items. Okej, den är klar. Vi kan discarda den. Kasta bort den. Leon kastar bort den. Jag tyckte inte den var bra. Så han kastade den så långt han kunde. Jättelångt. En till herb. Men behöver jag en till herb? Man kan aldrig få nog med herbs. Fattar du inte det? Flash grenade. En planka. Plankor är bra att ha. Vem är det som har lämnat alla de här plankorna här? Jag fattar inte. Men den kan vi öppna. Här kommer vi inte in. Där. Nej, hjärta. Hjärtanyckel. Här kan vi. Tamulak! Hallå, är någon vaken? Han är död. Det är bra. Men nu har vi ingen plats. Måste vi springa återigen till en kista. Nej! Var kom du ifrån, kompis? Men lägg dig ner då. Herregud! Wah! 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 Precis, han höll med den där zombien. Han bara, wah! Det är precis som man känner ibland när en zombie poppar fram runt hörnet liksom. Så, behöver jag ha kvar brädan? Jo, men jag tror att det här blir bra. Jag tror att det blir bra. Så det bra. Jag tror att jag blir skitbra, så skitbra. Du stannar där, död och fin. Eller ful menar jag, du är inte så fin. Död, ful, fin. Hit skulle vi inte, vi skulle till weapons, bla bla. Safety deposit room heter det. Safety deposit. Grymt. Okej. In med keycard. Tidit! Det betyder... Hej, så shotgun! Hej på dig. Tack. Grymt. Ah, den tog bara en plats, jag trodde att den tog två. Jag trodde den tog två alltså. Ska vi se. Fyran. Reloada. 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 Ja, okej. Okay. Men jag tror inte vi behöver någon shotgun riktigt än va. Någon svart. Okej. Okay. Nu då. Nu är det saker och ting på gång här. Vart ska vi? Safety deposit room där vi var. Där vi har varit. East office där vi varit. Pa. Oh. Där kan man bredda igen. Är det betyder. På andra våningen då. Just det. Vi har ju den här mojängen. Den här mojängen. Och vi är ju i närheten. Vilket håller det? Här. Ah! Men alltså nej! Va? Men herregud! Alltså, hur kommer han till Lirien? Skämtar du med mig? Du gör inte det. Nej, ge mig tillbaka min kniv. Alltså, vad? Fy dig! Din lilla satgubbe. Hur är det med hälsan? Den är fine! Fortfarande. Nice. Jag tror att jag gör så här. Jag tror att jag rundar av den här delen här och nu. Det får räcka. Jag vill inte bli skrämd längre. Men så fortsätter vi. I nästa... Video helt enkelt. Ja,
Hoppas du gillar videon. Om du gör det, så sönder gilla-knappen och ja, tjena!